Tack Sara, tack så mycket för att jag fick komma hit. Tack för det spännande ämnet ni har hittat på idag. Jag har tagit mig friheten att bli lite filosofisk till och med. Och jag ska bara slita av med den här tekniken idag. Så det kommer, om vi pratar om digitalisering av människan, då får man ju verkligen tänka på vad det tar vägen. Ni har alla sett den här, det är ju en klassiker, eller hur? Ett skrivbord fullt med prylar, 80-talet, och sen så flyttar de här prylarna en efter en in i datorn. Och till sist så är skrivbordet helt tomt, och så ser vi att allting har blivit digitalt. Men jag tycker inte alls att allting har blivit digitalt. Skrivbordet är ju kvar, och stolen, och människan som sitter där, och huset. Det är rätt mycket kvar att digitalisera, eller hur? Jag brukar säga att digitaliseringen har... Vi tycker vi är digitala. Vi betalar våra räkningar på nätet och vi bokar våra resor på nätet. Men jag tror att digitaliseringen... Vi har bara gjort kanske en enda procent av den. Och om man pratar om okej, skrivbordet och huset, då garvar ni åt mig att ersätta det. Ja, men med virtual reality-brillorna då? Då kan vi egentligen allihop sitta hemma på soffan och ändå vara i det här rummet samtidigt, eller hur? Stockholm Waterfront hade inte behövt existera. Man kommer förmodligen inte bygga ett nytt Stockholm Waterfront om 50 år, tror jag. Men, det är bara för ett perspektiv. Jag tänkte prata om typ tre steg som jag ser i människans digitalisering. Det första steget är observation. Och där lämnar jag ju egentligen walkover till Micke Kasanovic, för du äger ju den frågan så snyggt, så jag behöver inte säga så mycket mer. Men i praktiken, vi observerar. Alltså att det första steget i digitaliseringen av våra kroppar är att vi observerar dem, allt som händer i dem, och vi får faktiskt mycket bättre kunskap om vad som händer om dem, i dem, för att vår nuvarande kontrollpanel, hjärnan, den kan vi inte lita på. Den bedrar oss grundligt om vad som pågår i kroppen. Vi läste till exempel om idrottaren, vad heter hon, Linda Haglund, som avled häromdagen. Hon hade cancer, åkte in på sjukhus på måndagen, avled på fredagen. Hennes kropp hade inte meddelat henne att hon hade den här farliga sjukdomen förrän det var alldeles för sent. Som ett enda exempel. Ett annat exempel är att våra kroppar lurar oss att tycka att socker är fantastiskt gott och chips och ja, ni vet. Men det är det ju egentligen inte. Egentligen poängen jag vill sätta här, och något som jag ofta är ute och pratar om när jag pratar om biohacking. Och biohacking, för er som inte är bekanta med begreppet, det handlar om att traditionella hackare är intresserade av att experimentera med teknik och digital teknik. Vi biohackare, vi bejakar det faktum att biologin nu också har blivit digital. Och experimenterar med, och vad vi säger, hacka biologiska system. Allt ifrån alger till växter till kackerlackor och homo sapiens och hela faderullan. Men vad vi ser är ju att vi håller på att få ett häftigt ekosystem av devices som följer våra kroppar och visar vad vi gör. Medicinteknik flyttar ihop med den här wearables-industrin. Och när vi pratar wearables, det är ju någonting mycket, mycket större än bara fitness trackers. Det får ju en jättespännande innovation på en massa områden vad gäller teknik vi har på kroppen. Smarta kläder som gör att man kan kolla på en fotbollsmatch. När någon får en tackling i bröstet så känner man den själv. Sådana här sensorisk förbättring, ett armband som loggar hur många enheter UV-strålning man har tagit emot och som varnar när man har varit ute för länge i solen till exempel. Saker som man vårt vanliga system inte varnar oss för förrän det är för sent. Eller exoskelett, en teknik som har en makalöst snabb utveckling. Ni vet att den första avsparken i fotbolls-VM i Brasilien förra året lades ju av en person som var totalförlamad i ett exoskelett. Finns på YouTube att se. Ganska häftigt. Det här är en teknik som kommer att växa och som förändras fruktansvärt snabbt just nu och som kommer förmodligen kunna sättas in i våra egna kläder inom ett tiotal år. Men steg två då, efter observationen av liksom allt som pågår i våra kroppar. Det menar jag, det är liksom aktion. Hur agerar våra kroppar? Våra kroppar agerar ju normalt sett i den här fysiska världen. Vi tar äpplen, vi kastar bollar, vi springer. Och vi kollar in grejer som vi ser med de här ögonen vi har fått. Men den digitala världen exploderar ju just nu omkring oss. Detta är ju en karta över Internet of Things från vintras.
Vi ser att det är koncentrerat fortfarande bara till ett par områden i USA och Västeuropa. Och vi vet ju att mer än halva världens befolkning bor ju i en liten del där nere i Asien. Men vi har alla sett de här prognoserna, hur de här mängden smarta uppkopplade prylar omkring oss kommer att fullkomligt explodera de kommande åren. Den här explosionen pågår redan. Och vad jag menar då är att vår kropp måste ju kunna agera med alla de här smarta mojängerna på ett väldigt enkelt sätt. Och idag har vi ofta gammaldags, vi ska identifiera oss typiskt sett i alla möjliga sammanhang. I våra fickor idag så konkar vi runt på en massa saker som vi använder för att identifiera oss. Nycklar, metallbitar, en teknik som inte har förändrats sedan romartiden. Mynt har vi lyckligtvis blivit av med, men vi släpper ju fortfarande runt på sådana här allihop. Så man måste bära med sig, och varje nyckel ger då access till en fordon, en cykel, en bil, ett hus, en dörr eller annan byggnad. Och likadant i våra plånböcker, proppfullt med olika plastkort som alla är access till det ena eller det andra. Gymmet, badhuset, biblioteket, medlemskap, hitan och ditan. Min lösning på detta har ju varit det här med chip som ni nu redan har hört ett par gånger om. Jag har ett litet chip i handen. Det här är vad jag har lyckats ersätta med mitt chip. Det här är skrot som jag inte behöver bära i fickorna längre. Och det är jag ganska glad för. Jag har tyvärr inte lyckats klara allt än så länge, för den här tekniken är fortfarande under utveckling. Men nu när jag går på gymmet så drar jag bara handen i entrén. Här är mina visitkort. De har jag också lagrade där om någon vill scanna mig. Men med en app så kan man få mina visituppgifter rakt in i sin mobil. Nycklar till skåp eller hänglås som jag tidigare hade. Sådana rabattkort. Här uppe har vi nyckelbrickan till mitt kontor. Jag jobbar på ett ställe som heter Epicenter. Där jobbar vi med att försöka använda den här shift-tekniken så mycket vi kan. Så att där glider jag förbi de där personerna som står i trevar i fickorna på morgonen och blippar in mig i dörren först. Eller när jag ska skriva ut eller när jag ska slå på larmet med mera. Så då har jag helt enkelt alla chipet i handen. Det där är en post-it högst upp som är, har pinkod och lösenord. Och det handlar om att jag ska slippa bära med mig den där krångliga grejen i huvudet. Jag tror inte våra hjärnor är anpassade för att komma ihåg pinkoder, i alla fall inte min det. Nu kan jag bara, nu för tiden så nuddar jag bara telefonen på chippet istället för att slå pinkod. Och då kan ingen heller se över axeln på mig vad jag har för pinkod. Det finns också på allt fler datorer sådana här NFC-läsare där man kan låsa upp. Okej, då brukar folk säga till mig, ja men Hannes, vad sjutton ska jag ha ett chip i handen för? Jag har ju fingeravtryck. Vi har ju jättefina storföretag i det här landet som arbetar med biometri och fingerprint och hit och dit. Även om jag personligen har gjort lite ekonomiska förluster på de aktierna. Men det finns för mig en fundamental skillnad mellan de här två prylarna. Den första aspekten är att det finns två centrala skillnader. Den första är att fingeravtryck, röst, retinaskanning med mera, den här tekniken som vi typiskt sett kallar för biometri, den är så att säga öppen information. Den kan inte krypteras. Dina fingeravtryck, du sänder dem hela tiden och vem som helst kan fånga upp dem och se dem, och är de ute så är de ute. Men en digital teknik som till exempel ett implantat, den är krypterbar. Den kan döljas för den man inte vill ska se den. Och det tycker jag är en ganska väsentlig skillnad. Den andra aspekten handlar också om precision i tekniken. För vi vet ju alla att om man tar röstigenkänning till exempel, att våra röster förändras. De låter olika på morgonen och på kvällen. Om jag är andfådd, om jag är förkyld. Och vad som händer då är att det är svårt för vår halvintelligenta mjukvara att känna igen den här rösten, och då skruvar man ner precisionen istället, vilket innebär att av ungefär er 100 personer så är det 2, 3, 4 stycken vars röst skulle kunna gälla för min, om ni snackar skånska som jag. För mig så är det en principiell aspekt. Det är svårare att lära datorerna biologi. För biologi är stökigt, det är kladdigt, det är brusigt. Än att istället ger min kropp funktionen att prata datorernas språk. För vad pratar alla de här 50 miljarder, eller några, många av dem i alla fall, devices som snart fyller vår omgivning? De pratar ju antingen språket som heter Bluetooth, språket som heter Wi-Fi eller språket som heter NFC. Så jag kan prata med miljarder devices nu med min hand. Ganska fiffigt.
Här är en observation, en liten spaning, jag ska inte gå in på detaljer, om den här ganska primitiva chiptekniken. Jag är involverad i ett antal projekt för att utveckla nästa generations implantat. Och vi ser en massa spännande användningsområden för det här som vi kommer förmodligen se på marknaden om ett år eller två. Men om vi tittar då på vad kan vi mer göra med kroppen och tekniken för att ge oss en annan actionability med omgivningen. Det här tycker jag är ett roligt exempel. Det här killen, han har hörselimplantat. Men han tänkte att om jag nu ändå har den här smarta tekniken på mig, varför ska jag då bara använda den för att höra traditionellt snack eller musik? Han kopplade ihop det med sin telefon, hackade ett litet system och har nu då gjort så att han kan höra wifi. Så han vet, han kan höra styrkan på ett wifi och var det är någonstans, och kan också känna igen dem, för varje wifi har fått en unik liten melodi baserad på sitt unika IP-nummer. Så det är lite som fågelsång. Det är för mig ett häftigt sinne för det 21 århundradet. Men vi ser ju också en miniatyrisering av en massa prylar som tidigare var större, och vi ser att det blir mindre och mindre. Och om man tittar på en massa andra kraftfull teknik så går den samma väg. Här har vi bara ett exempel. Spektrometri. Vet ni vad det är? När man skjuter en ljusstråle på någonting så ser man vad det innehåller. Det var typiskt sett som man satte på de här marsrobotarna som åkte runt och borrade i stenar. Och så gjorde de en spektrometrianalys. Vad är det här för sten? De här mojängerna krymper och krymper väldigt snabbt. Nu finns det, sedan det här Kickstarter-projektet, en sån här som är stor som en tändsticksask. Och om vi ger det ett par utvecklingsgenerationer till då, kan man få den stor som en knappnål? Vad kan man göra med den då? Jag skulle vilja ha en i en tand som kan identifiera vad det är jag stoppar i mig. Med bättre precision än den här tungan som jag faktiskt bara plockar fyra sinnen. Eller vad heter det? Fyra olika smaker. Fem. En fundering. Okej, tredje steget. Vad gäller människans digitalisering. Okej, nu börjar vi bli spekulativa, men jag tycker ändå det är intressant att dra ut den här tanken, för det finns en del riktlinjer som pekar på vad det är som är på väg att hända. Min vän och förebild Peter Diamandis är en man som är värd att känna till. Han har skrivit en väldigt, tillsammans med en man som heter Steven Kotler, en väldigt spännande bok som heter Bold, som handlar om entreprenörskap i den här moderna digitaliserade världen som vi lever. Och han pratar om effekten av digitalisering, som ni kan se i den här prydliga lilla kaskaden. Det handlar om vad är effekten av digitaliseringen? Ja, men det är ju som vi såg i det här lilla skrivbordet, där det ena efter det andra hoppade in i bordet. Det som händer när det digitaliseras är att det dematerialiseras. Det har egentligen inte längre en fysisk form. Steget därefter är att det demonetariseras. Vi tar digital bild till exempel. Det går det till att det kostar i praktiken ingenting längre. Från att ha varit 1800-talet ganska dyrt att göra enskilda foton, 80-talet ganska billigt men fortfarande kostade några spänn per plåt, till att idag är priset i praktiken noll. Och steget därefter, när det inte längre kostar någonting, då demokratiseras tekniken. Det innebär att vem som helst kan börja använda den. Från att ha varit någonting för rika eller bara för forskare på dyra labb, så blir det någonting som precis vilken mellanstadieelev som helst kan pilla med. Och det här är en universell observation som gäller för i praktiken all teknik som blir digital. Check. Intressant exempel på detta är ju priset för att läsa DNA. Ni vet mänskliga genomet, ni kommer kanske ihåg det fanns ett projekt som heter Hugo-projektet. Det drog igång på 80-talet, var före 2001, kostade 3 miljarder. Man kartlade hela det mänskliga genomet, det är 3 miljarder baspar. Priset på att läsa ett helt mänskligt genom har fallit från att ha tagit 20 år och kostat 3 miljarder till att idag 2015 kostar ungefär $1,000, 6-7 000 spänn. Vi ser att den här kurvan kommer fortsätta. Vi är övertygade om att det kommer kosta ungefär ett par öre att läsa ett mänskligt genom ungefär år 2021. Detta är en otrolig demokratisering av tekniken, av labbteknik. Och detta är någonting som vi kan se att de här
mojängerna blir också mindre och mindre. Stora som tvättmaskiner för några år sedan. Nu kan man sätta dem i en liten USB-pinne som har samma funktion. Vad händer om den här är liten som en knappnål om några år? Jag kan ju ha den i andra tanden kanske. Och som ett exempel på detta. Vi har liksom fått en open source hårdvarukultur inom bioteknik. Och det här är någonting som vi i Biohackerföreningen Bionyfiken håller på med. Vi har ju startat ett eget medborgarlab på Stockholm Makerspace. Vem som helst som är nyfiken på modern bioteknik kan vara medlem, komma in och få prova den här sortens utrustning. Och då köper vi just när det kommer som ett IKEA-paket som man skruvar ihop det själv. Det är faktiskt väldigt, väldigt häftigt. Är ni bekanta med CRISPR-tekniken? Det är värt en minut att sätta sig in i. CRISPR är alltså, okej, på lätten har trädat ner. Vi kan läsa DNA och det blir billigare och billigare. Men vi kan sedan 2010 när den här tekniken upptäcktes så har vi också väldigt, väldigt effektiva och billiga verktyg för att ändra DNA-kod i levande organismer. Detta är för mig ungefär det största som har hänt sedan livet kravlade upp ur havet. Otroligt, otroligt dramatisk förändring av vilka vi är, vad vi är som art och vad biologi är. Nu kan vi få intelligent design för att sno det roliga uttrycket. Vi kan på riktigt designa, leva och förändra levande organismer med den här tekniken. Jag ska inte gå in på hur den funkar. Det är fel forum för det. Men check it out. Och det är denna tekniken som gör att vi får såna här rubriker och att man har täckning för att skriva dem. Man ska inte tro på allt som står i tidningen, det vet vi. Men jag är helt övertygad om att vi kommer se mammutar på zoo i Moskva inom 10 år. It will happen. Därför att vi vet hur man gör. Det är också därför vi ser såna här rubriker. Vi vet idag hur vi gör för att ändra gener i mänskliga embryon. Vi kan tycka mer eller mindre bra om det, men detta händer. Den här tekniken är känd, den är spridd, den är billig. Jag skulle vara väldigt, väldigt förvånad om inte det var människor som kanske har sin egen etiska agenda som mycket aktivt experimenterar med den här tekniken på människor idag. Jag vill att vi ska ha en helt annan samhällsdiskussion om den här tekniken och se vad vi kan göra med den i Sverige. För jag tycker att den är god och bör användas. Jag tycker att precis som vi har lyckats utradera sjukdomar som smittkoppor så har vi med den här tekniken möjligheten att utradera genetiskt ärftliga sjukdomar. För en friskare, för att minska mänskligt lidande. Okej, jag sa 3 steg, men det finns ju faktiskt ett fjärde om jag ska avsluta. Om vi ska vara högst metafysiska idag. Vad händer sen då? Om vi liksom kan börja, vi vet att vi kan till och med modifiera våra kroppar genetiskt med digital teknik. Ja, världen där ute då? Vi bor ju fortfarande kvar i den lilla byn där vi växte upp som heter planeten Tellus. Det finns ju väldigt, väldigt mycket häftigt där ute kvar att upptäcka, eller hur? Och vi har bara börjat skrapa lite på detta. Men samtidigt, vi är ju väldigt begränsade i våra människokroppar. Om vi ska resa så nära som till månen eller till Mars. Det är en väldigt lång resa och man måste packa in sig i ett rymdskepp med massa strålningssköldar och luft och vattentillförsel och allt vad man nu behöver. Men tänk er tanken den dagen vi människor är på riktigt digitala. När våra medvetanden faktiskt inte behöver bo i den här sortens köttsäckar som de har gjort hittills. Då kan vi på riktigt färdas, när vi är mjukvara, då kan vi på riktigt färdas genom universum med ljusets hastighet. Är inte det en ganska häftig vision? Är det inte dit vi skulle vilja komma som civilisation egentligen? Det tycker jag. Tack för att ni lyssnade.